Tjenixen, nu är det jag igen. Clasha med Frippe. Clasha med Frippe, men jag har inte på mig min fina tröja som jag designade helt själv, som också ni kan få köpa om ni vill. Men som sagt, nu ser ni mitt fina ansikte. Och idag är det en video där vi ska kolla på farm och konsten att ratta. Jag har ju 5 konton, va? Så att det är ju tough life, om vi säger så. Alltså det är ett väldigt hårt liv att ratta 5 konton. Så att vi går in på min TH9 Mokali, taget från, vad heter det, taget från en mongolisk redo. Shit for fight. Så vi kör en farm, men jag kommer inte använda CC-trupper, för det är bara för mesar. Man ska klara sig att farma utan CC-trupper. Alltså behöver man CC-trupper i varje farm, då borde man tänka om, som sagt. Så att har vi en finurlig bas. Och vi har faktiskt 4, vad heter det? 4 healer, så att vi kan göra en AQ-walk. Och här har vi också Dark Drill. Sätter kungen där. Och sorry för att jag blockar med min fina finger. Men som sagt, nu ska lilla AQ. Och kungen håller på att dö. Kungen är sämsta karaktären i spelet, alltså. Jag är så trött på honom. Så om det är någon karaktär man inte vill ha, så är det kungen. Men i alla fall, min mini-AQ-walk går väl ändå rätt okej. Okay. Låt oss se nu. Kommer vi behöva använda en till Rage nu? Hon är ju bara level 11, men det är inte för lite för att kunna köra en AQ-walk. Oj då, sorry för mitt finger. Men här finns det massa loot, så att jag kommer smälla in mina jättar och mina wizards bakom. Och sen får vi se till så att AQ inte, för att det är ju katastrof. Då är det katastrof. Och sen en pekta ta lite loot. Ja, okej. Ja, det ser ju ut som att vi kommer få 50% i alla fall. AQ går bra på sin. Oj, det här var en död bas. Ja, okej, som sagt. Döm mig inte för den här attacken. Men som sagt, det är väldigt lätt att farma i de här låga ligorna. Så att, som Mokali nu befinner sig i, liksom. Jag håller på att uppa mina hogs. Det ska bli bra. Så kom igen nu, AQ. Och det ser ut som att AQ-våken går det bästa av mina. Hon är den enda som lever förutom en pekka. Så, ja, hörru du. 60%. Men jag har inte använt hennes förmåga än. Men vi får göra det nu för att kunna få lite mer. Så att, that's it for today's video. Men nu vet ni att jag ler i alla fall. Det kommer lite videos här då och då. Lite roliga, lite trevliga videos. Och grejen är den att ratta 5 konton. Hur det känns. Så att jag tror att vi avslutar raiden där. Vi ska se om vi ska få lite dark. Okej, på den bara, AQ. Kom igen. Kommer vi se om AQ kan få town hall, vilket den inte kommer få troligen. Men det finns en risk att han kan få det. Så, kom igen nu, AQ. På den bara. På den bara. Kämpa, kämpa. Vi kommer klara det. Åh, vi sätter det. Vi fick 2 stars på en TH9 som var död. Men ändå, för att vara jag, så är det faktiskt rätt bra. Så. Vi ska bara. Det här kanske är dumt att visa när jag tränar trupper. Men ibland vill man göra det. Så att det var allt för den här videon. Så.